Köping med 6-4, Johan Lindström, din kommentar till matchen. Ja, skön vinst. Vi spelar bra över 60 minuter och ja, vi leder och de kommer i fatt och vi tar ledningen igen och sen gör vi ett litet tryck där med 3 mål i sista perioden, så ja, det var riktigt skönt. Det var en match helt i publikens smak. Ja, det förstår jag. Det var mycket fram och tillbaka och snygga mål och ja, och hemmavinst såklart, så det är klart och roligt. Själv fick du göra 6-3 målet, du skrev det. Ja, jag och Temo kommer 2-2 och jag går på mål och han skjuter och han kommer rakt ut till mig så jag slänger den i tombön, så det var bra att han sköt det. Sen hade du en liten speciell målgest. Ja, jag körde vaggan eller vad man säger, för jag blev pappa då för första gången så till en liten kille, så det är ja, en rolig grej. Men var det självklart att spela idag med tanke på att du blev pappa så sent? Ja, det tyckte jag. Han var där, så över och var där länge och så akta och det skulle vara jag. Då får vi gratulera både till sonen och till segern nu då. Ja.